Tjena, Tunedal här. Jag kollar på en grej som händer i Malmö. Det är en rondell där som kallas för Knarkrondellen. Den ligger vid Kristianstadsgatan och Södra Parkgatan. Och där ligger också en förskola som heter Källans förskola. Med barn i åldern 3-5 år. Och deras entré ligger precis där vid rondellen. Och knarkhandeln där har blivit mer och mer omfattande. Och de gillar att stå precis vid entrén och sälja tydligen. Och tycker att det här är deras område nu. Alltså knarkhandlarna tycker det. Så när det kommer föräldrar och ska hämta sina barn på dagis så blir de liksom störda. Och när de börjar hota föräldrar. Man måste skratta åt det faktiskt. Det var något exempel. Det var en som skulle hämta sitt barn och då var det 2 personer som inte ville släppa in honom. De hotade honom verbalt med fysiskt våld. Så nu har förskolan för att skydda föräldrarna flyttat upphämtningen till ett annat ställe. Ja. Sen har jag Göteborg. Håller vi på att förlora Göteborg också? Malmö känns redan förlorat. Men där är det ju gäng som slåss och skjuter på varandra. Det är 3 personer som har dött inom loppet av 2 dagar. Och de här människorna, när de inte skjuter på varandra så gör de ju annat skit naturligtvis. Det kommer ju en punkt där du måste använda hårda tag. Den punkten kommer alltid. Förr eller senare så gör den det. Och så är det i Sverige. Det är bara frågan om hur länge vi kan vänta. Svenskarna har ju varit försiktiga. Våra myndigheter pratar jag om egentligen. De pratar inte om hårda tag. Då pratas det om samarbete myndigheter emellan och att arbeta förebyggande, jobba med attityder och så här. Där ligger de här lösningarna. Det funkar inte på de här människorna. Gör inte det. Så hade jag varit regent, då hade jag höjt straffen idag. Kraftigt. Livstid skulle vara livstid till exempel. Och jag skulle ha kriminaliserat gängbildning. Ska jag rensat upp de här områdena. Om jag skulle behöva använda militär skulle jag göra det. In med dem i fängelse. Långa straff. Och de som har kommit till Sverige skulle utvisas omedelbart. Och jag tycker faktiskt i alla fall om de är minderåriga så ska deras föräldrar åka med samma tåg. Så som föräldraansvaret kräver. Det vore något. Den här polischefen i Göteborg, han gick ut i media och sa till de kriminella gängen: sansa er, sa han. Och det var väl så att det skakade i polishuset. Oj vad han tog i där. Politikerna har ju bakbundit polisen. Dels med regelverket förstås, men också med det här snacket. Politiker och experter. Pratar om Stefan Löfven och Fredrik Reinfeldt och Ingvar Carlsson. Och experter som den här Jerzy Sarnecki. Där vi inte får kränka brottslingarna på minsta sätt. Och vart har det lett oss? Vi håller på att förlora det här landet helt enkelt. Och vi har förlorat delar av det redan. Ja. Så hårda tag är vad som krävs. All right. Hej.